Kroken, Bekkasøy, nei, han holder på å vise truet der. Ditt svar. Vi har en ny halvhals, men du skjønner at han ikke riktig vær. Ja. Ja. Riktigt, brett väg. Där. Tills du känner att han börjar hitta liksom, lite balans. Och att han börjar bära sig själv. Och så får den där rättgiften i bakdelen som ger gummisnoden i handen. Super. Ja. Där. Nu börjar det fjärde korset lite mer. Så. Nu vet jag att det är den känslan jag är ute efter. Där. Med en mjuk övergång. Bra! Ner hans rumpa. Skjuta med sittben om han ligger av och väntar. Peta lite med stöd. Så! Ja! Och en övergång till det där. Duktigt!